Tess andra tanke. Du har klarat dig från tidningsfotograferna. Ett slag hade Gregory Josephs ansikte varit lika vanligt förekommande som flickan på Hutts chipspåsar. Men hans fru hade lyckats hålla sig undan. Inte dåligt av en änka till ett så framstående brottsoffer. Och slutligen en tanke som var nästan vettig. Vad säger man till en änka? Vad skulle hon säga till en änka som alldeles säkert trodde att hon var ett hinder i utredningen av mordet på maken? Hej, sa Tess när hon hade fått T-tröjan på plats och sträckte ut handen. Mrs. Joseph tog den inte. Jag behöver tala med dig, men jag har bråttom. Min svärmor sitter barnvakt och jag vill komma hem så tidigt som möjligt. Kan vi gå upp till kaféet? Tess gjorde en missnöjd grimas. Det var inget större fel på baren och restaurangen i Downtown Athletic Club, men gymmet var hennes kyrka. En helig plats där man inte dröjde kvar efter gudstjänsten. Ja, Brass Elephant ligger bara ett par kvarter bort. Jag skulle hellre gå dit. Mm, din favoritbar, jag vet. Och hur kan du... Mrs. Josephs leende var sorgset och lite överlägset på samma gång. Vi har tagit reda på dina vanor. Trodde du att det var ett sammanträffande att jag dök upp på samma gym som du exakt samtidigt som du är här? Workout är inte det första jag tänker på när jag vaknar på morgonen. Som du förstår. Tess undrade vilket som var mest oroande. Tanken på att det var så lätt att ta reda på hur hennes dag såg ut? Eller det faktum att kvinnan hade sagt vi och inte jag? Jag är där om 5 minuter, sa hon bara. Ja, det är inget formellt etablissemang, men de ser helst att gästerna inte kommer halvnakna. Det framgick inte om Wilma Joseph förstod att det var ett skämt eller om hon helt enkelt inte såg humorn i någonting just nu. Hon gav Tess ett frostigt leende och nickade.